Alla tror antagligen att jag är sexuellt omättlig, att jag är en nymfoman. Men sanningen är att jag hellre läser en bok. Nu är det inte mina ord, utan väl Madonna, Den här fantastiska artisten. Men om ni kollar på den här bilden på Madonna, tycker ni verkligen att det döljer sig en liten bibliotekarie bakom henne? Eller har hon sig själv att skylla, att folk tror detta? Nu är det ingen fara i hennes fall. Hon lever gott och nu kommer hon med ett nytt livsstilsmärke för gruppen 27-50 år. Men för oss alla andra så handlar det om att kunna våga leva vårt varumärke. För idag uppträder vi alla på den digitala arenan oavsett om vi vill det eller ej. Titta nu när Facebook kommer med sin timeline där man kan se allt vad jag har gjort på Facebook. Nu kan jag inte mörka någonting. Allting avslöjas. Allt, allt, allt. Och Det är därför det är så viktigt att våga leva sitt varumärke. Jag hörde en coach som sa, skit i vad jag gör. Lyssna på vad jag säger. Gör inte detta. Tänk inte så. Ska du ha trovärdighet så måste du också fullt ut kunna visa att du lever ditt varumärke. För tänk att gå till en frisör som inte gillar sitt yrke, som inte gillar att klippa, eller att gå till en kock som inte gillar att laga mat, eller tänk Gå ännu värre gå till en dietist som inte följer sina egna råd Sina egna hälsoråd. Det handlar om att leva sitt varumärke. Det gjorde precis en person jag mötte En professor i endodonti, läran om rotfyllningar. Han skulle prata på en rotfyllningskonferens. Jag var också med på den här konferensen. och Hans punkt hette ändå någon tid bakifrån. Men innan han började sa han bara så här. Jag tänker berätta lite grann för mitt långa tandläkarliv. Hur olika mina patienter har satt sig i en tandläkarstol. Och han börjar med att visa på det här sättet. Där han berättar om en patient som lasar sig över nackstödet en annan som satt sig längst ner på fotpallen och en tredje som klädde av sig helt naken. Sen kom han in och började prata om den nya rotbehandlingsmetoden. Han fick så mycket skratt och han fick så ett enormt gensvar. Men när jag satt och lyssnade på honom tänkte jag, liksom, vad är det som han drivs av? Ja, det är en passion och framförallt lever han sitt varumärke. Tänk om en hel organisation skulle kunna leva fullt ut efter sitt varumärke. Så vad är det det handlar om? Ja, du måste se till att inte bli någon annan. Du måste våga bli dig själv och du måste älska det du gör. Tänk på det och tänk också på, har du ingenting att säga så säg då ingenting.